Ja, nej, men jag heter Henrik Benoni och jag jobbar då som kirurg på transplantationssektionen inom allmänkirurgen på Akademiska sjukhuset i Uppsala. Och jag har också då nyligen disputerat på området risk och överlevnad, risk för cancer och överlevnad i cancer efter transplantation. Och det var på Karolinska institutet. Så är det. Ja, stort tack Henrik för att du ställde upp och svarade på lite frågor för oss på MOD här. Du, hur stor är risken för cancer efter en organtransplantation? Ja, då finns det lite olika studier. Vi gjorde ju en då som handlade om njurtransplanterade i Norden. Det var alltså Sverige, Danmark, Norge och Finland. Och då så såg vi att risken för att drabbas av någon typ av cancer överhuvudtaget efter transplantation, den var då 8% efter 5 år och 17% efter 10 år. Och det var då inklusive icke-melanomhudcancer. Och tar man bort, det är ju den största cancertypen som inträffar efter transplantation. Och tar man bort den så hade man en risk på ungefär 5% efter 5 år och 10% på 10 år. Och det är också i linje med en jättestor amerikansk studie som publicerades för 10 år sedan, där man också fann en 5-årsrisk på nästan, ja men 4,8% tror jag det var. Så att, ja, och njurtransplanterade var ju den största gruppen i den studien också förstås. Så ungefär 5% efter 5 år, om man inte räknar med hudcancer. I ökad risk. Ja, då är det alltså absolut risk. Så det är att om man blir transplanterad så kommer då en på 20, alltså 5%, kommer att få någon typ av cancerdiagnos inom 5 år. Precis. Vad är det som gör då att just personer som är organtransplanterade har högre risk för cancer än övriga befolkningen? Ja, nej, men den största anledningen är ju att man tar immundämpande läkemedel eftersom immunförsvaret både bekämpar till exempel infektioner men också minskar risken för att celler ska utvecklas till cancerceller. Så det är en stor risk. Men sen så har man ju också när man blir transplanterad, man har ju någon typ av organsvikt och den organsvikten beror på någon typ av sjukdom. Ofta är det så att den sjukdomen i sig kan också leda till att man har till exempel något slags inflammation som pågår som då ökar risken för cancer. Men sen så finns det också, det kan finnas gemensamma riskfaktorer som gör att man både har ökad risk för cancer och ökad risk för att få organsvikt och bli transplanterad. Och man kan tänka sig med rökning, övervikt till exempel. Och sen så kan man ha någon sorts genetisk predisposition för att få både det ena och det andra. Och sen så ett annat exempel är att man kan behandlas med läkemedel då för en eller annan sjukdom som också, till exempel det finns ju läkemedel som man behandlar vissa njursjukdomar med som också ökar risken för cancer. Och sen så finns det cancerläkemedel som är associerade med att påverka då andra organ så att man får något slags organsvikt. Så det finns lite olika mekanismer, men den största lär ju vara att man tar immunsuppression. Finns det några specifika cancerformer som är vanligare eller lättare att utveckla som transplanterad? Då den största Alltså störst risk har man då för icke-melanomhudcancer. Så där har man sett i många studier att det är lite olika, men uppåt 40-50 gånger ökad risk jämfört med normalbefolkningen. Som en jämförelse då, jag tittade på, det finns en sajt som heter Nordcan som jag kan tipsa om, som då drivs av ANCR som är en organisation gemensam för de nordiska cancerregistren. Och där kan man då gå in och titta på information om cancer. Och till exempel då kan man säga att risken för att drabbas av en sån här typ av hudcancer, icke-melanomhudcancer, innan 75 års ålder, den är 1,8% för män och 1,4% för kvinnor.
Men efter transplantation så femårsrisken lär ju, nu måste jag tänka lite här, femårsrisken eller 10-årsrisken, den ligger säkert någonstans mellan 5 och 10% skulle jag tro. Så det är en väldigt, väldigt stor skillnad att ha en så pass hög risk inom 10 år efter transplantation jämfört med att ha en 2% risk innan 75 års ålder om man inte är transplanterad. Så hudcancer är en väldigt stor grupp. Men sen så har man också ökad risk för andra typer av infektionsassocierad cancer som till exempel då lymfom eller cancer i yttre genitalia eller magsäck och sådär, sånt som där det finns en koppling till bakterier och virus. Men sen om man tänker alltså för sådana cancer som är vanliga även hos andra, typ som ja, men malignt melanom eller lungcancer, tjocktarmscancer. Där ser man för många sådana typer av cancer som inte har en tydlig koppling till infektion, där ser man typiskt en 2 till 3 gånger ökad risk efter transplantation. Och sen det som är lite intressant är väl att då bröstcancer och prostatacancer som är de vanligaste cancerna i normalbefolkningen. Där har man inte sett någon tydligt ökad risk efter transplantation. Så de verkar inte drivas av immunsuppression på samma sätt. Ja, intressant. Vad tror du att det är som gör att just de här cancerformerna är vanligare att utveckla? Jo, vi har ju, alltså immunförsvaret har ju flera roller. Så det skyddar oss från främmande vävnader som inte tillhör vår egen kropp, till exempel. Det skyddar oss mot infektioner och så har det också som en sorts kontrollfunktion där immunförsvaret då kollar om celler gör det de ska. Och om de håller på att utvecklas till cancerceller så kan man säga att immunförsvaret hjälper till att städa bort dem. Så när man då ger immundämpande behandling så har det flera effekter då på de här grejerna. Och dels så gör det ju att det blir lättare för kroppen att ta emot ett organ från en annan person så att vi inte stöter bort det. Men man får också en ökad risk för att få infektioner och så får man ett minskat då försvar mot celler som utvecklas till cancerceller. Och sen så dessutom har du ju då en del cancerformer där infektioner driver cancerutveckling. Så att om man då dämpar både infektionsförsvaret och cancerförsvaret, då så får man som en möjligtvis additiv effekt där då, som då förklarar att just infektionsrelaterad cancer trivs bättre i en setting där man har nedsatt immunförsvar. Och just när det gäller då hudcancer till exempel så finns det ju dessutom, ja, det är väl inte helt klarlagt, men man tror väl då att hudcancer har en koppling till det här HPV, humant papillomvirus. Och när man dessutom då utsätts för UV-strålning, solljus, då så bidrar det då ytterligare till, alltså det ger ju också DNA-förändringar, joniserande strålning, som då ytterligare gör att det blir som en påbyggnad av immunsuppressionen som gör då att cancer lättare utvecklas. Så det finns många effekter. Nu har vi pratat lite grann just om den ökade risken för cancer, men skiljer det sig också så att säga frågan om överlevnad vid cancerdiagnos hos transplanterade personer om man jämför med övriga befolkningen? Ja, det har gjorts lite studier på detta under senare år. Alltså andra halvan av 2010-talet och framåt framför allt. Vi gjorde en sån studie där vi tittade på svenska cancerpatienter och så kollade vi vilka är transplanterade och vilka är det inte. Och sen så jämförde vi då hur gick det för de transplanterade cancerpatienterna efter sin cancerdiagnos jämfört med icke-transplanterade med samma cancer. Och då så såg vi att för vissa typer av cancer så
så har transplanterade en sämre överlevnad, både då relaterat till cancer, alltså dödsorsaker som har med cancern att göra, men också av andra orsaker. Och de då, där man hade då en ökad risk för cancer, död, de cancertyper, det var då lymfom, malignt melanom, urinvägscancer utom njurar, bröstcancer, huvud- och halscancer, och det är ofta skivepitelcancer av något slag, och kolorektalcancer. Och sen tittade man just specifikt på skivepitelcancer i huden, så var det också en sån cancertyp där som verkar vara lite farligare för transplanterade patienter. Men sen tittar man på prognosen då, alltså risken att dö av vilken orsak som helst. Då så ser man generellt sett en ökad dödlighet hos transplanterade. Och det beror ju på att transplanterade generellt sett är sjukare än normalbefolkningen. Så man har också därmed ökad risk att avlida på grund av, ja, av andra skäl. Men du, om vi tittar då på just överlevnad av cancer, så vad tror du att det beror på att det ser lite sämre ut? Söker vi vård för sent, eller är behandlingen inte lika effektiva på transplanterade personer? Ja, det är en bra fråga. Man kan ju tänka sig att, och det gäller säkert också då för en del typer av cancer, att de blir mer aggressiva i den här när man har immundämpande behandling. Så att man kan tänka sig att när man väl får symptom, att cancern är mer avancerad, så att den är svårare att behandla och har en sämre prognos. Och sen så kan man också tänka sig att alltså det finns många mekanismer. Man kan tänka sig att när man är sjuk i övrigt, då har man har mycket, mycket symptom av olika saker, vilket gör kanske att det dyker upp något nytt, att man inte tänker på det på samma sätt. Och sen så kan jag också tänka mig att man som patient ibland överskattar, och som vårdgivare faktiskt, att man överskattar hur mycket olika vårdgivare håller koll på vad den andra gör. Så att som patient tror jag att det inte är säkert att man berättar, om man till exempel är njurtransplanterad och så ska man på besök till sin njurläkare. Jag tror inte kanske att alla automatiskt tänker på att berätta då att man också är under utredning på kirurgen till exempel, för någon misstänkt tjocktarmscancer till exempel. Så att hur det här, vad man ska säga, ibland så tror jag att samarbetet skulle kunna bli bättre. Så kan man väl säga. Men sen så är det ju såklart också så att när man är transplanterad, man är generellt sett sjukare än i övrigt en patient från normalbefolkningen. Och så har man ju också det här transplanterade organet som man behandlar med immundämpande läkemedel. Och då så, alla de här grejerna gör att ge då olika typer av cancerbehandling kan vara mycket mer komplicerat hos någon som är transplanterad än till någon som inte är det. Och det beror då både på den här övriga sjukligheten, men också på grund av transplantationen. Kan det också vara så, jag tänker att det skulle kunna vara att det är andra indikationer för cancer hos till exempel transplanterade än hos övriga befolkningen, alltså då på grund av immunosuppressionen. Så att det kanske är svårare att identifiera cancer, kan det vara något sånt också? Alltså det kan nog vara så. Jag tror inte att det har så stor påverkan. Det kan nog vara så att immunsuppressionen påverkar vissa typer av labbmarkörer och sådär. Och kanske maskerar vissa symptom. Alltså en typisk sån grej, som trötthet är ju ett väldigt, väldigt ospecifikt symptom. Men jag menar, är man transplanterad eller har organsvikt, alltså man är ju ofta tröttare. Än annars. Så att
Trötthet som ett symptom på, tidigt symptom på något slags cancer till exempel. Det är väl ett exempel på ett symptom som skulle kunna maskeras lite grann. Men annars, jag tror inte att det har väldigt stor påverkan. I början av året nu så skrev du en artikel i Dialäsen och där skriver du att transplanterade patienter som får då cancer i tjock- och ändtarmen har lägre sannolikhet att bli behandlade både kirurgiskt som såväl med strålning och cellgifter, och även bland transplanterade patienter med ändtarmscancer har högre risk för återfall än de som övriga befolkningen. Och så bekräftade det också då att transplanterade cancerpatienter har sämre överlevnad överlag, ska man säga då, både vad gäller cancer och andra orsaker. Om vi börjar med egentligen, vad är det som gör att man har lägre sannolikhet att bli behandlad både såväl kirurgiskt som med strålning och cellgifter? Vad beror det på? Jag ska börja med att säga att den här studien är inte publicerad än, så att det är preliminära data, så vissa av dem kan komma att ändras. Men det var ett tydligt fynd så här, det här med kirurgin till exempel, att man hade lägre sannolikhet att bli kirurgiskt behandlad. Det skulle jag tro att det har med övrig sjuklighet att göra. Och sen när det gäller huruvida man blir behandlad kirurgiskt och så får man tilläggsbehandling antingen före eller efter kirurgin. För tjocktarmscancer då, så fanns det ju ett samband att transplantation, det gjorde att man hade lägre sannolikhet att få cellgiftsterapi efter operationen. Och för ändtarmscancer så hade man lägre sannolikhet att få strålbehandling före. Och där, det är svårt att säga. Det här visar ju associationer, men det visar ju inte några kausala samband. Så att en förklaring är att som transplanterad så har man en sån last av övrig sjuklighet att man bedömer antingen att då patienten klarar inte av de här behandlingarna. Det kan vara ett skäl, för det är ju tunga behandlingar med mycket biverkningar. Ett annat skäl kan vara att man skulle riskera att skada transplantatet på något sätt med strålning eller cellgifter, och typiskt där är väl då njurtransplantat, att om man strålar mot nedre delen av bäckenet att man då skulle kunna påverka transplantaturinledaren. Och när det gäller många cellgifter så har en del av dem i alla fall har en njurskadlig effekt. Och då kan det vara så att om den förväntade vinsten då med den här extra behandlingen är låg, att man då avstår och ger det för att skydda transplantatet. Så det är väl en förklaring. Ja, jag skulle väl tro att det har med samsjukligheten att göra, helt enkelt, både transplantationen och övriga sjukdomar. Jag tänker mest med samsjuklighet, just att det är så, immunsuppression är såklart en viktig del i det, men att det handlar också, alltså att de här patienterna har ofta, förutom med att man äter immunsuppression och transplanterar, så är det övrigt så att säga samsjuklighet som bidrar till problemet i de här lägena. Ja, jag tror det i många fall, och det är väldigt svårt att säga någonting baserat på resultaten av den här studien, huruvida behandlingen av varje enskild patient, huruvida den har varit rimlig eller om man kunde gett någonting mer och om det hade varit motiverat att göra det. Det går inte att dra några sådana slutsatser, men om det är något jag vill understryka med i diskussionen om den här studien, så är det väl just att man behöver ge transplanterade en rättvis värdering inför cancerbehandlingen. Och
Ja, och prata med patienten såklart och höra vad är viktigt för dig. Är det att ge maximal cancerbehandling med maximal möjlighet till bot? Eller är tanken på att återgå i dialys om transplantatet skulle sluta fungera till exempel, vilket är värst? Vad vill du helst? Och sen om man inte är väldigt van som behandlande, alltså onkolog, kirurg och så vidare, de som behandlar cancer. Om man inte är väldigt van vid transplanterade så tror jag att det är rimligt att man tar hjälp och konsulterar någon som är van vid transplantation och som kanske känner patienten och som vet, jo men det här tror vi skulle funka, det här tror vi inte skulle funka. Och att man i bästa fall inrättar en rutin för att ha ett sådant samarbete rutinmässigt när en transplanterad patient får en cancerdiagnos. Och om man tittar då på den här ökade risken för återfall just när det gäller ändtarmscancerpatienter som är transplanterade, vad beror det på? Ja, jättesvårt att säga faktiskt. Jag skulle vilja passa på den frågan. Ja, det kan ju såklart bero på, det kan ha med behandlingen att göra, att man inte lyckas då, att man inte har lyckats få till en effektiv behandling. Eller att det här med immunsuppressionen, det gör att cancern kanske har lättare för att sprida sig innan man kommer till operation utan att man nödvändigtvis har sett det med undersökningar och så vidare. Men det är en svår fråga. Ja. Jag tror vi behöver klassikern, det behövs mer forskning för att svara på det. Vi får återkomma helt enkelt. Jag återkommer. Du var ju inne på det här tidigare just då att transplanterade personer har sämre överlevnad. Dels vad gäller cancer men också egentligen vilken död av vilken orsak som helst. Du var lite inne på det då. Men vad är det som sammanfattat lite kort, vad är det som gör att det ser ut så? Ja, nej, men det är alla de här andra grejerna som också tenderar att följa med organsvikt och organtransplantation och immunsuppression. Alltså till exempel infektion. Vissa immundämpande ökar risken för att få diabetes. Ökad risk för, på sikt också, så påverkas ju njurarna av olika typer av immunsuppression. Så man är i grund och botten sjukare om man fortsätter att vara, även om mycket av livet blir kraftigt förbättrat efter en transplantation och det är en fantastisk behandling, så är man fortfarande sjuk och man har ökad risk för olika komplikationer. Så det är som jag tror är den stora förklaringen. Men värt att poängtera är ju faktiskt att transplantation är ju en fantastisk behandling som ger ökad livslängd. Alltså ökad livslängd, och ökad livskvalitet i de allra flesta fall. Så att ja, precis. Det är en fantastisk behandling. Vilka åtgärder skulle du vilja se inom sjukvården då för att förbättra dels kanske upptäckten av cancer hos transplanterade personer men också då prognosen för överlevnad? Alltså, dels så behöver man ju då och då utvärdera hur man ska screena för cancer. Om det finns någon anledning att utöka screening för cancer bland transplanterade. Och de översiktsartiklar som jag har läst om detta, där rekommenderar man väl egentligen just att nej, men screena ungefär som för övriga befolkningen och så lägg till hudcancer. Det är det som det finns, att man blir bedömd av en hudläkare i samband med transplantationen och så får man göra en plan för hur ofta ska vi upprepa den här bedömningen och vilken koll ska patienten ha själv och sådär. Men det får man väl, allt eftersom det kommer olika screeningmetoder, så får man väl utvärdera då om det kan vara värt att man har lite utökad screening för transplanterade. Men sen, jag tror det viktiga
Det viktiga som vi kan göra nu, det är att folk som jobbar med transplantation i sjukvården, vi behöver ju berätta för patienter som transplanteras och vara tydliga med det att nu är det en, det finns en förhöjd cancerrisk. Och det är viktigt att du berättar för oss om det dyker upp konstiga symptom som du inte känner igen. Och det går inte att förutsätta att alla inom sjukvården vet vad andra gör, utan man behöver berätta själv. Och sen så, nej men så är det ju viktigt. Alltså det, så vårdgivarna behöver vara tydliga, patienterna behöver vara tydliga. Och så är det också viktigt att veta det, att man inte går och drar på grejer. För ju tidigare man hittar cancer, desto enklare är det att behandla. Ju senare man hittar den, när den är mer avancerad och kanske till och med har spridit sig, då är det svårare att behandla. Och det blir dessutom då svårare hos transplanterade. Så att man får vara vaksam. Utan att för den sakens skull ständigt gå och oroa sig. Men man måste kommunicera. Du, vad skulle du säga till om man är transplanterad, vad kan man vidta för åtgärder själv? Ja, och där de bästa tipsen jag kan ge är väl på något sätt live right. Alltså just rök inte, drick måttligt med alkohol, följ kostråden och försök att motionera så mycket som möjligt eller i en rimlig mån. Det är väl de bästa förslag jag kan ge. Skydda sig mot solen. Ja, precis. Skydda sig mot solen och så precis stark, ja, heltäckande klädsel, stark sån här solkräm och så prata med vårdgivare och berätta. Händer det grejer så fråga. Är det här något som man borde utreda? Ibland är det, ibland är det väl inte det. Men kommunikation. Du Henrik, är det någonting mer som du skulle vilja lägga till här som vi har pratat om idag som du känner att jag har missat att fråga dig om? Nej, men jag tror ur min synvinkel så tyckte jag att det här det känns som att det var ganska så heltäckande frågor om det som jag kan svara på. Så att egentligen inte. Toppen, stort tack för att du har ställt upp och pratat med oss idag. Tack för att jag fick vara med.